Ja, men hallå folkmassorna! Hejsan, hejsan! Välkomna till kalendern! Vad har vi här då? Det är mysigt! Gott folk, välkomna till Vinterlunds och kulturkalendern. Som också är med Sagohuset, Vilka Sagohuset. Idag är det måndagen den 18 december. Sonja Lindblom heter jag. Jag är dagens konferencier, eller konframosé som jag också säger. Och jag har också nöjet att läsa dagens rim som låter så här. Vad är det som pålar? Vad är det som sårlar? Vad är det som rinner? Är det rent av något som brinner? Nej! Men plötsligt står man med munnen i öppet gap. Det här är nämligen vetenskap. Av det du trodde du redan kan. För här kan en sak sluta som en hand. Jag öppnar luckan. Välkomna, Vattenhallen! Som är vetenskap för barn och unga i alla åldrar. Så flera av er som står här skulle kunna klassas som barn och unga i alla åldrar på Vattenhallen. Och jag tänkte jag ska visa lite vad vi gör där. Så, med lista över julproblem. Överst står det avslagen julmust. Om vi börjar med den avslagna julmusten. Jag öppnade den här för ett tag sedan och jag tror ändå att det är så himla mycket bubblor kvar. Det ser inte ut som ett gott glas julmust, va? Och jag lovar att jag kommer till att få hur mycket bubblor som helst. Så mycket bubblor att det var mer bubblor än innan den blev avslagen. Vi börjar med lite bikarbonat. Jag tror inte att det behövs jättemycket, men vi tar det. Och så citronsyran. Och så blandar du det. Yes! Och det bästa är, man kan bara göra mer och mer bubblor efterhand som de blir avslagen. Så jag tänker alltså att vi ska avsluta med ett moln. Kommer ni ihåg, kvället var ju nästan 200 grader kallt. Det här vattnet kokar. Det är 100 grader varmt. 300 graders skillnad. Och vi kommer få ett riktigt bra moln som avslut. Är ni beredda på att få ett vinterlunchmoln? Bra, då kör vi! Yes! Tack för mig och Vattenhallen! Det är alldeles kallt alltså, vad har du det? Du, finns det kvar något under musten? Jag är lite nyfiken. Ja, vågar man smaka på den då? Oh ja, det här är för vetenskapen. Ja, det är must! Hurra! Ja, tack så mycket för idag. Vi tackar Vattenhallen. Tack. Och glöm inte att om ni vill så kan ni se det här en gång till. På film sen, på YouTube. Och på Vinterlunds hemsida. Man känner verkligen det här. Men vi ses imorgon igen. Samma gågata, samma skyltfönster, samma tid. Kanske jag, kanske någon annan. Man vet inte. Tack för